Jag ber om ursäkt om ni hör musik i bakgrunden. Det är så att vi bor bredvid en som studerar musik och ibland så övar de rätt så högljutt. Ibland när jag är på fall så har jag upptäckt att det är lättare för mig att tänka om jag har någon att prata med. Att ha med sig någon som säger saker. Deras observationer är ju självklart aldrig så djupa, men det är till en stor hjälp att ha någon att prata till, som ett bollplank nästan, så att jag får höra mina egna idéer studsa tillbaka på mig. Få höra mina egna tankar högt liksom. Ofta så upptäcker jag då något som jag förbisett första gången. Men det är väldigt viktigt att välja sin partner att ha som man har med sig. Är det inte lämpade för jobbet så är de mer som hinder än som hjälp. Hen kan alltså inte vara allt för dum, och det är bra med en lagom hög intelligensförmåga, och någon slags observationsförmåga är alltid bra. Jag har funnit att det är lättare att ha en person som man har, en partner, och inte byta. För då lär de sitt sätt att jobba med mig. Det vet när de behöver vara tysta, och många gånger när jag är mitt uppe i ett fall så behöver jag prata långa stunder för mig själv för att få allt uppmålat framför mig, och då kan de inte börja ställa frågor mitt i. Min förra rumskamrat var inte till någon hjälp. Hon pratade alltid när jag behövde henne att vara tyst, och hon ställde alltid fel frågor vid fel tillfälle. Jonna däremot, henne har jag hög hopp om. Hon verkar faktiskt ha ett intresse för vad jag håller på med och försöker hela tiden förstå. Jag testade henne med ett enkelt fall som en student på skolan hade kommit till mig med. Jag hade redan löst fallet då Jonna kom in i rummet, men tyckte det var bra att testa ändå. Så jag framlade all de fakta som jag hade fått från Gabriella Lestrade och lät henne dra egna slutsatser. Först drog hon självklara slutsatser, men när jag bad henne att tänka lite vidare så kom hon faktiskt med några som jag inte väntade mig. Självklart hade jag själv redan tänkt på dem och fler till, men jag var glatt förvånad. Jag tror inte att hon har stora chanser att utveckla dem jättemycket längre, men med god träning kommer hon vara en riktigt bra partner, och jag har stora hopp för vår framtid tillsammans. Trots det faktum att jag är en enstörig person har jag faktiskt kommit till att tycka om att bo tillsammans med Jonna. Hon är en väldigt noggrann person, och eftersom jag sällan har tid att ödsla på att plocka upp efter mig så är det skönt att någon annan städar. Och hon har en tendens att inte blanda ihop viktiga papper. Självklart har jag de viktigaste papperna och efterforskningarna i mitt eget rum, då jag inte vill att det ska bli borttappade. Och där inne går hon ju aldrig in. Men det är ändå trevligt att komma hem till ett nystädat hus och med nybryggt kaffe. Okej, inte alltid nybryggt, men i alla fall kaffe. Det enda problemet som jag ser med att bo tillsammans med Jonna är att hon inte är så villig att dela med sig. Om jag lämnar något i vardagsrummet så känner jag att hon har lika stor rätt att använda det som jag. Oftast självklart inte om det är ett experiment då, men då brukar jag märka upp det, eller lämna det bubblande så att hon vet att man inte ska röra det vid tillfället. Därför förstår jag inte varför hon blev så irriterad då jag använde hennes kamera förra gången som jag skulle spela in, när den redan stod uppställd i vardagsrummet. Jag gick ju inte in direkt i hennes rum och letade efter den, eller hur? Den bara stod där, och då kunde väl lika jag använda den som hon. Det var inte som om jag raderade någonting på hennes kamera eller förstörde någonting för henne. Hon har nu tagit in kameran till sig och filmar sina videos där, vilket var rätt så irriterande för mig då jag behövde ställa upp min egen kamera och göra ordning innan jag skulle filma den här videon. Men vad gör man? Ja, den här videon var väl inte så pedagogisk eller lärorik, men jag hoppas på att få ett mer intressant fall där jag kan ge er mer lärorik observeringsförmågor senare. Tills vidare så tänkte jag att det här var ett litet bra tips för er att fundera på att kanske skaffa en partner och känna om det är någonting som skulle kunna utveckla er och göra er bättre.